Tänker du att ditt långpass startar när du kliver utanför dörren och startar klockan? Då tycker jag att du ska tänka om. För långpasset börjar faktiskt redan dagen innan med förberedelserna. Ja, i den här videon ska du få hänga med på 5 tips inför ditt långpass. Förberedelserna inför ditt långpass börjar redan dagen innan. Se till att du har ätit bra under hela dagen. Avsluta med en ordentlig middag. Sen gillar jag även att ta något kvällsfika eller kvällsmål. Jag brukar kolla vad det ska bli för väder så jag vet vad jag ska ha på mig. Och sen lägger jag fram min utrustning så jag slipper krångla med det på morgonen. Och sen ser jag såklart till att få en god natts sömn. När det är dags för långpass brukar jag gå upp ungefär 1 till 1,5 timme innan jag ska springa för att hinna äta frukost och göra mig i ordning. Min favoritfrukost är overnight oats med banan och jordnötssmör och det brukar jag förbereda kvällen innan och det känns som att det är en perfekt uppladdning inför långpass. Sen gör jag lite lätta aktiveringsövningar för att väcka liv i kroppen och så brukar jag rulla en boll under fötterna för att mjuka upp dem. Jag brukar springa mina långpass med en löparryggsäck där jag har med mig energi, vatten men även ett första förband om någonting skulle hända. Sen tycker jag att det är smidigt att om jag skulle bli varm kan jag ta av mig tröjan och lägga den i väskan. Skulle det kanske bli regn kan jag med mig en extra regnjacka. Jag tycker att det är ganska smidigt att ha med mig en löparryggsäck. Ja, nu är det dags att springa. Tempot på ditt långpass ska vara lugnt. Och hur vet man vad lugnt är då? Om du ska enkelt kunna prata samtidigt som du springer och tränar du till exempel inför maraton, ja då kan det vara bra att lägga in block i passet där du har maratonfart. Men majoriteten av passet ska fortfarande vara i en lugn fart. Det är viktigt att du inte springer dina långpass i ett för snabbt tempo. Hellre lite för lugnt än för snabbt. Det fysiska syftet med att springa långpass är att stärka muskler, leder, ligament, senor för att bli starkare. Och mentalt då? Ja, då är det bra att vänja sig att vara ute under en längre tid. Hur långt och intensivt ett långpass är för just dig, det beror helt på vart du befinner dig i din löpning, hur länge du har sprungit, vad du tränar för och så vidare. Men har du till exempel sprungit 15 km som längst, då är det inte en jättebra idé att bara nu ska jag ut och springa 30 km. Utan öka längden på långpassen väldigt långsamt och bygga upp det över tid. Det råder lite olika diskussioner om hur långt ett långpass egentligen är. Hur långt är ett långpass för dig? Berätta gärna i kommentarerna. När vi springer gör vi av med energi. Alltså kan det vara en väldigt bra idé att också fylla på med energi under våra långpass. När vi springer långpass använder kroppen sina glykogendepåer som är vårt förråd av lagrade kolhydrater som bränsle. Kroppen kan i snitt bara lagra tillräckligt med energi för ungefär 1 till 2 timmars löpning. Självklart varierar det här beroende från person till person men även hur intensivt man springer. Men en bra tumregel det är att man bör fylla på med energi var 30 till 45 minut efter det man börjar springa. Det är nästan alltid bättre att ha lite extra energi i kroppen än att riskera att nå den berömda väggen. Har du ett lopp inbokat kan det även vara bra att öva på att få i dig energi under tiden du springer så att du vänjer magen så att du inte får magproblem under loppet. Kom ihåg att hur du än väljer att göra med energin under dina långpass kan det vara bra att hålla sig till planen du har bestämt och även anteckna efteråt hur det kändes så du vet inför nästa gång. Vad gör man då om det känns tungt eller tråkigt att springa lugnt och långsamt? Ja, det finns lite små knep som jag tänkte dela med mig av. Saker som mantran och positivt självprat kan vara riktigt kraftfullt när du har det tufft under din löpning. Så istället för att gå in i de här tuffa tankarna och känna att det blir tufft och jobbigt och tungt så kan du acceptera tankarna och flytta ditt fokus mot ditt positiva mantra. Har du något knep som du brukar använda dig av när det känns tungt mentalt? Skriv dem gärna i kommentarerna. Det kanske hjälper en annan löpare. Personligen gillar jag att springa mina långpass i fin natur och gärna med kompisar eller med 60. Det känns som det går lättare då. Kom! Nu är vi tillbaka efter 2 härliga mil och då är det ganska skönt eller ganska frestande att bara lägga sig i soffan och vila. Men det finns några grejer som kan vara bra att göra efter ditt långpass. Det viktigaste att göra efter vårt långpass det är att fylla på med energi. Och konstigt nog så är det ganska vanligt att man inte är jättehungrig efter att man har sprungit i flera timmar. Utan hungern kanske kommer några timmar senare. Det är ändå viktigt att fylla på med någonting direkt efter. Jag gillar att mixa i ordning en smoothie. Det går snabbt, enkelt och jag får i mig bra energi på ett snabbt sätt.
Sen finns det en del andra saker du kan göra efter ditt långpass. Men här gäller det att du känner efter och känner in och gör det som känns bra för just din kropp. Men kanske också våga testa någonting nytt och se lite hur det känns. Jag gillar att bada kallt efter. Kallbad har en otroligt härlig effekt på min kropp och det känns bra. Sen brukar jag gilla att rulla på en foam roller för att mjuka upp mina muskler lite. Jag brukar även smörja in benen med en gelé från Lactigo som kanske gör att mina ben är lite mer återhämtade inför morgondagens träning. Brukar du göra något speciellt efter dina långpass? Berätta gärna i kommentarerna. Avslutningsvis vill jag säga ett stort tack till just dig som kollade på den här videon. Hoppas att du gillade tipsen. Har du önskemål om videos framöver? Tipsa gärna om det i kommentarerna. Och så hoppas jag att du inte glömmer att gilla och följa för fler videos. Så ses vi nästa gång. Hej då!